Tjena! Läget? Tjena Felix, vad fan gör du här? Ska plåta åt några snubbar. Resebyrå eller? Ska plåta lagg. Svenska lagg. Så det inte finns tillräckligt med lagg. Jo för fan, du skulle kunna hjälpa mig med ett gig. HK är på och hackar om omslagsbilder till nästa katalog. Jag har fått kon på världens repa. Ja, man får knalla drygt 3 timmar ungefär. Sen är det puder. Mackan och jag skulle kunna lägga en 8 där uppe. Tror du det blir en kanonbild? När ska du plåta laggen? Vi pratar om imorgon. Släng på dig grejerna nu så kör vi omslagsköret idag. Du vet, knalla flera timmar med kamerautrustning. Det är inte precis vad jag längtar efter. Nej, jag känner dig. Men vi gör så här. Vi bär grejerna. Det är världens repa. Kolla här. Man tar alltså blauhornhissen upp här va. Sen vidare upp på kammen här. Kanonsnö nu. Okej. Ni bär utrustningen. Bjuder på öl. Så ses vi vid liften. Har du kollekt? Du, kör ni snällsvängen också? Nej men, du vet, alla vill ju ha de här ställen.